har kjørt den også. Det gikk jo. Var det du og din nisse som kjørte? Hæ? Var det du og din nisse som kjørte? Nisse kjørte. Nei, Kelly. Ja, ok. Växeln ligger rätt här nu då, va? Ja, halvvägs bara. Ja. Jag går ut här. Det gör jag inte. Nej. Vad går det? Ventilator. Ja, ja, då är jag här. Fan, jag vet inte om du var på. Ni stannar, vi går av er.